Hej, välkomna till Viggo. Eller ho, ho, ho som vi säger här på Horstor. Den här veckan är det mer julstämning. Vi kör grillerad julskinka från Roslagen. Rostad potatis, en hemmagjord äpple och rövetsallad, grovkorn i senapskräm. Lite härlig salt och peppar. Sen är det smak och spis och god jul från alla oss på Viggo.